Nu ska jag göra en video, tänkte såhär, vi göra en video som jag tänkt på skitlänge. Jag tänkte nämligen att vi ska jämföra ICA och ICA Basic. För det är något jag har undrat varenda gång, typ, om ni ser den här kvargen, då undrar jag bara, men vad är skillnaden? Så har vi gjort en lista på saker som vi ska bedöma från 1 till 10 på det här då. Du kommer att bedöma är... Först pris. Är det bra pris? Alltså bra billigt tycker jag. Sen hur tilltalande förpackningarna? Är det liksom miljövänligt? Kommer det sakerna från Sverige eller de fraktas över hela världen? Är det mycket plast? Alltså sådär typ. Ja, vi är ju inga experter på det här utan vi får ju bedöma vad vi tror liksom. Så kan ni gärna kommentera ifall ni tyckte annorlunda. Vad är innehållet? Alltså innehåller de en massa onödiga saker? Och sen smakar det. Om det är billigt så behöver det inte betyda att det smakar illa liksom. Nej, vi får se. Och sen så bedömer vi allt det här från 1 till 10. Så summerar vi vad de får för summa och då får vi en summa på 37 kanske. Så delar vi det på 5 och så får vi vad de får liksom. Ja, mellan 1 och 10. Ja, mellan 1 och 10. Och så får vi se här om ICA Basic eller... ICA får bäst betyg. Och vi har köpt hur mycket som helst så att vi kan inte visa allt idag. Så vi får dela upp det här på 3 videor för jag tror annars ingen orkar kolla på allt. Så i sista videon får vi göra slutresultatet om ICA eller ICA Basic vann sammanlagt liksom. Men när vårat barn har ju vaknat så hon får väl vara med. Eller hon skriker faktiskt inte nu. Hon kanske somnar. Hon behöver ju sova. Ja. Ah, vi kör så får vi hämta henne. Jag fick skitont i pannan här. Ah! Så första grejen är bacon. Okej, så ICA Basic kostade 8,90. Och ICA kostade 10,90. Känns det bra med 8,90 för den här baconen? Ja, men det känns ju som ett jättebra pris liksom. Det var inte så mycket skillnad på priset, så jag tycker 8. Nej, 7. Ja, men då får den 8 då, eller? Ja, den andra då, som kostar 11, för den då en 6 typ, eller? För det är fortfarande billigt. Ja, 7 tycker jag. Då blir det en 6. Mm. Okej, förpackningen då? Vilka basic ser ju verkligen basic ut. Alltså, jag tycker nästan det ser lite äckligt ut på den där förpackningen, faktiskt. Ja, jag tycker också det. Det ser inte så trevligt alltså, ut. Alltså, jag... Man är inte sugen på att köpa den. Jag tycker inte ens om kött, men jag får väl låtsas som att jag gjorde det. Jag äter ju inte sån här egentligen. Så jag tycker det ser väldigt äckligt ut för man ser det noga. Fast det kanske egentligen är bra för då ser man vad man köper egentligen. Fast jag tycker ju den inte ser god ut. Så jag tycker 5. För att det var bra att man såg det. Men det såg äckligt ut. Jag tycker den får typ 3 för jag tycker det är en svinful förpackning. Som gör att man inte vill köpa den liksom. För den ser ut så här. Ja. 3. Och du sa 5 så vi sätter 4 då. Ja, men vad säger vi om ICAs förpackning då? 9. Alltså, jag har inget att anmärka på den. Nej, men då, här har de ju liksom gått in för att göra förpackningen lite fin. De har gjort så här en skärbräda. De har ritat en liten gullig gris och en stekpanna, typ. 9 säger jag. Ja, bra. Tycker du? Ja, lite lägre kanske. Vi kanske kan ta typ 8. Ja, nästa sak vi skulle bedöma var alltså miljö, va? Mm, då får vi väl chansa. Jag tänker ju spontant att vi ska kolla vart köttet är ifrån. Ja, det verkar ju rimligt. Det står bra vardagsbacon från kött som lever upp till våra krav på djuromsorg och kvalitet. Men jag vet inte vad deras krav är liksom. Men köttet är från Nederländerna i alla fall och det tycker jag är ganska dåligt. ICAs vanliga är från Sverige, va? Ja, det är slaktat och styckat i Sverige men det är skivat och packat i Nederländerna. Oj. Det här blir nästan sämre då tycker jag. För om de ändå liksom slaktar och styckar det här, varför kan de inte packa det i Sverige också då? Måste de skicka ner det till Nederländerna? Fött, uppfött och slaktat i Danmark / Sverige. Skivat och packat i Nederländerna. Men då tycker jag båda är dåliga. Vad ska de ner till dit och göra? Kan de inte liksom packa det här? Billigare antagligen. Men det här var i alla fall slaktat i Danmark / Sverige, så då vet man ju inte. Det är ganska stor skillnad, tror jag, på Danmark och Sverige. Alltså, när det gäller kött. Det är ju ganska dåligt. Och det är ju plastförpackning, vilket är väl lite dåligt. Men jag vet inte vad de skulle haft istället. Nej, vi kan ju inte ha det i papper. Nej, den här får väl... 2. Sjukt onödigt med... Ja. Och skicka ner dem dit och packa. Men 3 kanske, för det var ändå... Kanske från Sverige. Danmark / Sverige. De har ju tagit hänsyn till någonting, djuromsorg och kvalitet, så jag vet inte, men det känns ganska dåligt. Så typ 3 säger jag på den här. Okej. Okay. Och på ICAs så kanske jag säger 4 eller 5, för det var ju en duschköttet från Sverige åtminstone. Right, då sätter vi en 3 på basic och 5 på vanliga då, kan vi göra. Innehållet på ICA Basic är 95% kött, hur mycket är det på ICA? 95 här också. Okej, vad innehåller resten? Sen är salt på ICA Basic. Ja, samma.
Är det exakt samma detta förutom att man är säker på att ICA är från Sverige då och inte ICA Basic? Ja, att det verkar verkligen som att det är så. Okej. Okay. Innehållet, jag vet inte, så jag säger väl... Ska vi skippa det annars? Så det blir ändå ett medelresultat på alla andra grejer. Vi stryker innehåll. Ska vi stryka det på allt eller? Ja. För vi har inte utbildning på det. Nej, vi kan inte. Smak då? Smak. Ja. Ska du smaka ICA Basic först? Okej, okay, ICA Basic. Samma som mig. Yes. Och jag kanske har stekt dem dåligt för jag kan inte steka. Ja, men jag antar att de kommer smaka likadant då. Eller kanske inte. För faktiskt, när jag stekte ICA så drog de ihop sig mycket mer än ICA Basic. Om det har något med köttet att göra, vart köttet kommer ifrån. Jag tyckte det var jävligt bra bacon. ICA då? Den här var inte lika mycket fett på. Man ska tänka på, jag ska inte betygsätta den för hur gott jag tycker bacon är. Utan jag ska betygsätta den för hur den smakar som bacon. Och då tycker jag att ICA bacon smakar bacon som det ska liksom. Och därför borde ni få 10. För att det är bacon som det ska vara. Ja, den här lite. Ja. Fetare. Mm, så den här får 10 och den där som var lite mer fett på, det är inte lika trevligt. Kanske får typ 7 då. Ja, jag håller med. Hej! Så nu får barnet ha. Funka. Ja, men vi får ha med barnet nu. Hur ska vi annars göra? Och ICA Basics bacon fick 5,5 av 10. Ja. Yes. Och ICAs fick 7,25. 7,25 av 10. Så ICAs vann. Nästa grej vi ska prova då, som jag skriver på listan, är potatissallad. Hur mycket är i ICAs? 800 gram. Det här är 1000 som man får med. ICA Basic kostar 19,90. Och ICAs kostade 25,50. Så priset på ICA Basics var ju jättebra tycker jag. Ja, det blir faktiskt 10 på priset där. Ja, 10. Och vad får den här då? Det är fortfarande billigt 8. Med 25 spänn för 800 gram. Ja, 8. Alltså återigen, den här förpackningen är ju fruktansvärt ful. Ja, fast det här var bättre för det är ändå potatissallad, det är liksom inte kött, så inte lika sliskigt ut. Nej, men alltså jag blir inte sugen på att köpa den där för att förpackningen är så ful. Nej, kolla den här. Den är ju lite potatisar och så här, det ser liksom lite godare. Men en grej med ICA Basic är ju att det är billigare för att de skiter i förpackningen typ. Visar det sig att det är gott nu så har jag inga problem med förpackningen för då är den ju lika bra liksom. Ja, men det är inte det som... Nej, men jag sa, det är i alla fall lika bra. Ja. Vi måste ju ha med om den är bra också. Ja. Så den är ju bra men ful. Så jag tycker väl en 6. Ja, jag tycker den får en typ en 2. Det ser inte jättekul ut att ställa fram på festen. Nej, alltså den får 2 av mig. Då blir det 4 då. Den här tycker jag ser bra ut. Det, ja, det är en fin förpackning. Det kan jag hålla med om faktiskt. Okej, okay, miljö. Alltså båda är plast, men det är ingen onödig plast på någon av dem. De har inte så här, typ satt dit en extra plastgrej för att det ska se finare ut. Nej. Den här är producerad i Sverige och tillverkad i Sverige den andra också. Jag tycker inte säga 10. Nej. Det är ju aldrig 10 att ha plast. Men de är ju bra, för man kan ju öppna och stänga dem och så. För vi kanske inte äter upp en sån här. Nej, precis. Fast alla, det finns ju ingen bättre förpackning på marknaden än vad jag vet i alla fall. Så jag säger väl typ 8. 8, ja. Alltså jag säger inte 8 för att det är bästa miljövalet som finns. Utan man jämför lite med vad som annars fanns i butiken typ. Ja. Men om ni inte håller med om något av vad vi säger får ni jättegärna kommentera vad ni hade betygsatt liksom. Eller är det fel att sätta 8 när det är plast? Det är klart att det inte är bra med plastförpackningar, men jag vet inte hur man annars skulle lösa det. Eller miljö. Man skulle kanske kunna ha någon slags här miljöplast istället. Nej, jag ångrar mig för jag tänkte lite att förpackningen var bra också där, men det var ju skitsamma. Det har vi redan betygsatt. Nej, miljö. Nej, jag ändrar mig faktiskt. Jag säger 4. Ja, för att de har tjock plast. Ja, liksom. Säger du också? Ja. Man ser tydlig skillnad på de här. ICA Basic är jättegul, men medan ICAs är typ vit. Jag smakar ICA först. ICA Basic var det faktiskt. Ja, ICA Basic, ja. Kan du smaka den? Nu var jag ju knäpp på också. Ja. La på samma. Jag tycker det var ganska god faktiskt. Ja. Ska du också smaka? Det var inget fel med den där. Mm. Mm. Ingenting annat. Okej. Okay. ICA då. Kanske lite lättare i smaken om man ska säga. Jag måste smaka ICA Basic. Mm, ICA så godare. Den var mycket krämigare än den andra. Jag undrar om det är såhär lök,
Icas var lite fräschare. Mm, jag tycker Icas får typ 8. Och Ica Basic får kanske en 6a. Men jag skulle nästan lika gärna kunna köpa Ica Basic faktiskt. Men jag säger 7 på Ica Basic och 8 på Ica. Mm, 6,5 då. Så då har vi alltså slutsiffrorna på potatissallad där. Ica Basic 6,125 och Ica 7,25. Lättkvarg har vi köpt. Det ser ut att vara samma förpackning. Ja, de har ju använt samma förpackning fast de har liksom designat den olika. Ja. Men här tycker jag att Ica Basic faktiskt ser snyggare ut. Ja. Det tycker jag med. Ja. De kanske får 8 av mig faktiskt. Jag tycker det är en schysst förpackning. 9. Då sätter vi 8,5 på den förpackningen då. För att jag tycker de är jättebra också att man kan stänga dem. Nu är de plast så det får vi väl ta på miljön. Ja. Men vissa andra är typ så här utan lock. Och då går det inte stänga. Ja, visst att locket är mer plast. Men jag äter inte upp en sån här. Så jag måste stänga. Ja, det är faktiskt sant. Och den där då? Den där tycker jag är ganska ful överhuvudtaget. Ja, men det är ju inte mycket fulare så. Nej, men en 6a kanske. 7 tycker jag. 6,5 ja, då. Pris glömde vi att börja med faktiskt. Ja, pris! Hela anledningen till videon liksom. Ja. Ica Basic kostar 9,90 och Ica 12,90. Ja. Det här är ju någon grej som jag är mest nyfiken på själv. För att vi köper den här. Nu får vi se ifall att vi köper fel eller inte. Utan den här har vi köpt för att den tycker vi är bäst. Men vi har nog inte smakat Icas vanliga dock. Vi har smakat massa andra märken och då tycker jag att Ica Basic är det bästa. Förlåt om det blir lite rörigt för nu blir man så här lite trött i huvudet. Den här. Nästa sån här video är väl nog lite mer strukturerade. Det blir lite rörigt, man har tänkt så här, vad man ska göra. Sen så ska man sätta det i verket och bara va? Icas kvarg. Mm, ja, bra kvarg. Ja, men det är ju bra så här konsistens på den. Det var bra. Ja. Får jag smaka en andra snabbt innan jag går bort smaken? Det är samma. Ja. Är det samma? Det smakar exakt likadant. Kolla innehållet. Jag känner ingen skillnad på det. Du kan kolla innehållet, jag tar barnet. Men för att vara lätt kvar så tycker jag att båda får en 10 faktiskt. För de smakar precis likadant. Jag tycker det är riktigt gott. Ja. Båda är från Sverige, båda har 0,2% fett. Båda är lika stora, båda är lika datapackning. Allt står exakt samma förutom en grej. Okej. Okay. Vet du vad det är? Det är protein. Proteinet är 12 gram i Ica Basic och 11 i Ica. Det var det enda som var skillnaden. Men är det inte så att liksom folk gör käka kvarg för det är gott, men äter inte många kvarg för att de vill ha protein? Jo. Då måste ju Basic vara bättre. Ja. Ja. Alltså innehållet står exakt samma. Nu står det ju inte hur mycket det är varje dag, men innehållet är samma. Ja. Och näringsvärdena är exakt samma förutom protein som är 12 versus 11. Ja, men då vinner ju Ica Basic då. Ja. Nice. Så miljön, båda kom från Sverige. Samma, alltså, allt var samma, men hur mycket får det? Jag vet inte, alltså... Jag kan inte riktigt uttala mig på det här, alltså. Nej, men vi får chansa lite. Ja. För jag tycker ändå det är relevant sak, när man till exempel tar upp kött så är det väldigt relevant. Sätt en 5 på båda då, för det är precis samma förpackning. Ja, det var jättebra att det kom från Sverige och allt sånt, men det är plast. Så vi tar 5 då. Yes. En grej till är att vi började prata om priset och sa vad de kostar, men vi betygsatte aldrig. Oj. Men Ica Basics pris är skitbra, jag tycker 10. Ja, jag håller med alltså. Ica pris, det är ju sämre då. Ja, men 13 spänn, men det är ändå helt, det är rätt överkomligt för ett halvt kilo kvar liksom. Ja, men... Tycker jag, som en sätt kanske 7 eller något. Ja! Smak, jag tycker 10 på smaken på Ica Basic, för det är den jag brukar köpa, jag gillar den. Ja, men jag tycker 10 på den andra också, ja. För att båda smakar som bra kvar liksom. Som att det var samma sak. Superbra med lite honung och banan i. Jag fattar inte vad skillnaden är. Uppenbarligen, det var ju proteinskillnaden, men vad är skillnaden? Har de gjort den olika ens? Nej, jag fattar inte heller. 8,375 för Ica Basic. Icas kvarg får alltså 7,125. Så på den här var Ica Basic bättre. Och nu är det cream cheese. Ica Basic, 300 gram. Ica, 200 gram. Det var väldigt olika typ av fetthalt dock. Alltså Ica var 9% fett och Ica Basic är 20.
Ja, så ICAs sån här kostar alltså 16,90. Det tycker jag är ett bra pris för en sån här förpackning. Jag tycker inte alls att det är mycket pengar. Nej, men ICA Basic får man mer och är 15,50. På just pris får jag den här lätt en 10. Ja. Det är fortfarande ett ganska bra pris på den här tycker jag. Så 16,90 för den här förpackningen är inte mycket. Så 8. Ja, jag tänkte säga det faktiskt. Men ja, förpackning. Alltså jag tycker det här är en väldigt fin färg. Ja, den här grönblå eller vad det är, jag gillar den färgen. Innan var det ju röda förpackningen, det var fulare faktiskt. Ja. På den här förpackningen har de ändå lagt upp sådär som liksom en schysst frukost. Så här ägg och kex och sådär var det, ser jättegott ut. Så jag tycker ändå att det här liksom, det ser trevligt ut på den här förpackningen. Man blir sugen på att käka sån här, tycker jag, när man ser det. Ja, och det är bra om man inte vet vad det är för något. Ja, men det är ändå inte värsta superförpackningen, men jag tycker att den i alla fall kan få en 8. Den här tycker jag ser bra ut och så. Ja, men man blir inte lika sugen på att äta när man ser den här förpackningen. Jag tycker den här är väl 7. Ja, då sätter vi 8 och 7 på den då. Ja. Ska vi se, miljöaspekten på det hela då? Jag vet inte, så jag säger samma som Quarien 5. Ja, den här är producerad i Tyskland. Oj, ja, det kollar jag tänkte jag på. Den här är producerad i Danmark, då är den här närmare oss. Så den fraktas inte lika långt, så den är ju bättre på miljön i Tyskland. Så det måste ju det här vara bättre för miljön, för den fraktas ju inte lika långt. Jag kan inte säga något om mjölkproduktionen Tyskland versus Danmark, för det nej, vet jag det kan inte. Vi inte. Men göra. Om vi tänker hur långt den har åkt i alla fall. Ja. För vi, som jag sa, var ju vi inga miljöexperter så på allting. Nej, vi får ju bedöma efter det vi förstår liksom. Okej då. Då får den här 4 av mig och den andra 3. Ja, men så kan vi göra. Och som sagt, kommentera gärna om ni inte håller med typ det här med miljön, de sakerna vi inte har koll på. Ja, alltså om vi har fel, utbilda oss. Ja. Då kan vi ju på nästa video bedöma på ett bättre sätt. Om någon lär oss här. Ja, fast i Tyskland när de producerar den så släpper de ut mer skit än vad de gör i Danmark. Ja, för faktiskt. Jaha, är det så? Just vet jag inte. Oj, hon har fastnat. Hon har en medvurst fast i stolen. Sådär. Helt ärligt så kan inte jag så mycket om det. Jag måste faktiskt bli bättre på det. Då smakar vi då. Här har du ICA. Jag tyckte inte det var så gott. Nej, sådär faktiskt. Vad smakar den andra? Mm. Jag gillar ICA Basic var mycket godare. Ja, faktiskt. Det var mycket godare. Först, jag måste ta ICA igen. Ta på fingret. ICA ser typ torr. Ja, nej, jag tyckte inte... Och är sur i smaken. Ja, jag tyckte ICA Basic var godare faktiskt. Ja. ICA Basic var skitgod. Ja, faktiskt. ICA Basic får typ 8. ICA får kanske 3. Jag tycker ICA Basic får 9 i smaken. Jag tyckte det var skitgod. Mm, då sätter vi 8,5 på den då. Vad säger jag ändå? Men jag tycker 10 för att jag vet inte hur den skulle vara godare som naturell. Nej, men då kör... Färskost. Jag tycker 10 faktiskt. Då blir det 9 då. Och ICAs får nog 4 faktiskt. Ja, han fick 3 av mig, men du kan faktiskt ta upp det till en 4. ICA Basic var mycket godare. Ja, men faktiskt. Alltså mycket det är så här, godare. Jag fattar inte hur man tänker att det inte ska vara så stor skillnad, men det var det faktiskt. Ja, man tänker ju i så fall att ICA borde vara godare. Det här var ju det tydligaste skillnaden i all. Ja, men alla faktiskt, saker. Faktiskt. ICA Basic landar på 7,5. Och ICAs egna varor landar på 5,75. Det ska bli spännande sen att plussa ihop alla scores totalt i alla videor och sen dela på alla varor och se generellt om ICA och ICA Basic är bäst. Ja, det blir spännande att se. Får ni vänta på sista videon. Yes. Så prenumerera ifall att ni inte vill missa det. Jag säger aldrig att folk ska prenumerera, men nu är det faktiskt bra påminnelse att prenumerera om ni inte vill missa. Du är faktiskt en av få människor på YouTube som kan uttala det ordet också. Ja, tack Winnie. Jag fick precis den här henne och det är dags för den nu. Brieost! Brieost! Alltså den här är ju klart mycket trevligare, jo, tycker jag. Den här var ju ganska tråkig. Varför har den här en annan blå färg än de andra? Jag vet inte, men fruktansvärt tråkig förpackning i alla fall var det. Ja, den här ser inte god ut faktiskt. Nej, den får typ 2, den förpackningen, tycker jag. Fast det var liksom inte heller plast, får vi tänka. Nej, men det är ju miljöaspekten. Nu är det, ja, det. Hur tilltalande förpackningen är, handlar det om nu. Nej, 2. Ja. Och den här är inte jättefantastisk heller. Men den är ändå lite fin och rund liksom. Så är det såhär oval. Det ser lite mer fancy ut. Ja, så det, jag tycker att den kan väl i alla fall få en 6 tycker jag. Ja, jag håller med. Ja. ICA Basic kostar 14,90. Man har tappat sin medburs. Och ICA kostar 29,50. Så ICA kostar alltså typ dubbelt så mycket. Ja, då kan man ju säga priset på brin på ICA Basic var ju 10, för det var ju billigt för en sån ost. Ja, det är skitbra pris faktiskt. Men ICAs vanliga 7. Ja, skriv 7. ICA så är producerad i Frankrike, men jag antar att det är för att det ska vara en
fransk ost. Ja, den är också producerad i Frankrike. Men det var ingen plast eller något sånt, men jag vet inte, jag säger fem. Det här är ju plast. Oj, ja det är plast. Men det här är ju papper. Ja, det är papper. Därför, den här vinner ju där. Lätt. Ja. Ja, men då får Ica Basic 5. Mm. Och Icas 4. Men varför får den bara 5? Nu är den ju... För den inte var från Sverige. Ja, just. Och den andra har plast, så den får ju 3 eller? 3,5. Ica Basic. Ica Basic brust. Gott med smaken, så mycket. Nej, men det är nötig, svampig smak typ. Men den var god. Ja, jag tyckte ändå den var bra. Den kan nog faktiskt få en 7 av mig i smak. Ja, jag tänkte säga 7 också. Alltså jag tänker lite på den här höstiga smaken när man har varit ute och plockat svamp. Och sen innan man ska steka svamparna, du vet. Som det luktar då, så smakar den osten typ. Ja. Det var trevligt. Mycket bra. Icas Brie. Den var klart godare faktiskt. 9. 9 sätter vi på den då. Ica Basic, 6. Och så ska vi räkna ut Icas. 6,375. Inte jättemycket bättre. Det var, i smaken var det ju mycket bättre, men det beror ju på om man vill ha en billigare liksom. Eller vad som är värt för en själv. Vi avgör ju vad vi tycker. Mozzarella! Vi brukar köpa Ica Basic faktiskt. Ja, men den är bra. Så jag måste bli bättre på att kolla var sånt här kommer ifrån. För jag kollar alltid vart kött kommer ifrån. Om jag köper kött. Vi köper ju inte kött så jätteofta, men om vi köper det, då kollar jag alltid så där från Sverige. Men jag kom på nu att jag inte har kollat på ost. Det är ju viktigt också. Ja, jag kom på det nu. Icas kostar 12,90 och Ica Basic 8,90. Alltså 8,90 är väldigt överkomligt för en mozzarella. Ja, det är jättebra. Och det är lika mycket i båda, ja. Fast Icas väger mer så här. Men det är också vattnet och allt. Den väger 280 då. Men har man avrunden vikt är 125. Ja. Ah. Så 125 är båda de här avrunden vikt. Men 200 är den här i vattnet. Jag vet inte om det spelar någon roll. Nej, jag vet inte heller faktiskt. Om det spelar någon roll hur mycket vatten det är. Nej, vi tänker den fysiska osten nu då. Då är det lika mycket. Någon mozzarella-expert kanske kan kommentera. Så, ja. Så då vinner den här tycker jag. Ja, verkligen. Den får ju typ 10. Den andra då? 8. Ja, och det verkar rimligt. Fortfarande överkomligt pris liksom. Ja. Nu är det ju igen då att jag tycker att Ica Basics förpackning är finare än Icas. Ja, kolla, för nu är det Ica Basics som har smak... Smakprovet. Ja, smakprovet. Inte Ica faktiskt. Det är väl att de har lite så här. De trycker på Italien här, det är en italiensk ost så. Men inte den här. Men jag tycker den här ser ändå trevligare ut. Jag tycker också det. Ja, men fast den är ju inte liksom tokfin, men den kanske kan få en 7 och den här kanske kan få typ en 6. Typ så, för det är inte någon jätteskillnad. Nej. Alltså den här ser ju egentligen lyxigare ut, men här har vi ju smakprovet. Så den här är producerad i Tyskland, det här i Italien. Jag vet faktiskt inte skillnaden där i miljöaspekt faktiskt. Inte jag heller. Jag säger 5. På båda? Ja. Ja, bra. Smaken då? Här, Ica Basic. Jag har aldrig ätit Ica Basic så här, så jag har bara lagat mat med den. Tror du Winnie vill ha lite eller? Ja. Så det här blir lite, vi brukar köpa Ica Basic, men som sagt, vi har bara haft den i mat. Ja. Vi har inte liksom serverat den så här. Nej. Helt okej, god att äta så här, men... Smakar ingenting. Även om det inte smakar något så är det ändå roligt att äta den. Den kunde ha varit godare, men i mat så är den jättebra. Mm. Smakar den här lite mer eller? Mm. Ica så var jätterolig att äta. Mm. Ica så var fastare, smakar lite mer. Ica Basic sladdrig, smakar lite mindre. Ja. Jag skulle personligen säga att jag köper hellre den här Ica Basic om jag ska ha den i mat. Mm. För då känner man ingen skillnad. Mm. För jag har köpt båda. Men så här, ifall man skulle skiva upp den som så, då skulle jag köpa Ica. Den får typ 10. Mm. Den andra tycker jag får 8. För den nej, 10, var... det är inte en 10 mozzarella. Nej, men 8 säger vi. Då får den 9. Ja. Ica Basic. 6 tror jag. Då räknar vi ihop dem. 7,25. Ytterligare en gång. Får Ica Basic. Och Ica landar på 27, tänkte jag säga. Men det gör det inte alls. Bara 7. Fick Ica sämre då? Ja, Ica fick sämre. Ica Basic fast man. Inte i smaken, så att ni får ju tänka själva. Är det viktigaste för er att den bara är god? Köp Ica. Under hur långt den här videon blir, kan köpa för mycket saker i en video. Ja. Okej. Okay. Någonting som jag tror varken du eller jag äter särskilt ofta. Jag har aldrig ätit. Jag vet inte om jag har gjort det heller faktiskt. Konjak med wurst. Ja, jag har aldrig ätit det här. Nej, jag har ingen koll på det heller. Inte heller, men vi får smaka vad vi tycker. Bara generellt, vi kan inte betygsätta en sån här korv. Vi har aldrig smakat. Men vi kanske båda blir riktiga konjak med wurstare nu. Och äter det varje dag. Ja, till frukost. Vi får se. Äter man inte frukost eller? Jag vet inte.
Så jag vet inte vad man har dem till. Det kanske är sånt att man skär och lägger på mackan. Jag vet inte, vi får... Ja, vi får testa oss fram. ICAs kostar 24,90 och ICA Basic 5 utan och 5 utan. Alltså, den här videon blir lite flummig. Nästa sån här video ska vara proffsig. Men ICAs var ju skitbillig, så 10 säger vill jag. Ja, det låter faktiskt rimligt. Den andra kostar nästan dubbelt så mycket, men den kanske kan få en 6 i alla fall. Alltså, förpackning, de är ju typ likadana. Ja. Kolla, om man kollar på bakifrån, då är det bara färgen. Framifrån skiljer inte så jättemycket. Alltså, jag tycker att för mig så är ICA Basics bättre, för att den andra påminner om falukorv och det är typ det värsta jag vet. Ja, men jag vet inte. Alltså, jag men ingen av dem ser god ut, för de kanske får 5 av mig. Ja, 5 av ICA Basics och den andra får 3, för de påminner om det hemskaste som finns. Falukorv. Båda är kött från Sverige i alla fall. Det står bara producerade i Sverige på båda, så att jag får väl anta att det är från Sverige då. Ja, men det är väl bra. Nu kom jag på att vi har inte sagt, vi har ju inte betygsatt så här av kött är dåligt för miljön, då får det så här mycket. Nej. Vi betygsätter ur köttkorvs synpunkt. För vi tycker ju inte att kött är miljövänligt. Men annars blir det bra och dåligt med plast. Fast när man satt tänka efter på det så vill man ju betygsätta sämre, för att det är kött som är dåligt för miljön. När man satt tänka efter på det. Men jag vet inte, jag tycker det är jättejobbigt att uttala mig om det här. För jag, men sexa, det var bra att det var från Sverige. Ja, jag tyckte inte det här var så fantastiskt. Men undrar hur det ska smaka, det vi vet ju inte. Jag tyckte den här var riktigt otäck faktiskt. Otäck? Ja, den får 2 med. Vi smakar den här andra då, så vi får ett hum om ifall den ska smaka sådär. Vi kanske bara inte gillar konjak med först. Så kan det vara. Och så var den här fastare konsistensen, den andra var mer sladdrig ju. Jag är fortfarande riktigt äcklig alltså. Nej, men om man tänker sig hur man tror att den ska vara. Visst var konsistensen bättre? Nej, jag tyckte båda var jätteäckliga. Båda nej, jag gillar inte sånt här heller. Nej, 2. Okej, 2, jag säger 3 på ICA för den var lite bättre. Ja, då kan du sätta den. Nej, det där var inte alls min grej med konjak med wurst alltså. Inte heller. Nej. Vi får typ ge bort de här till någon, för det är onödigt att slänga tycker jag. Vill du vinna en konjak med wurst? Kommentera nedanför varför du ska vinna den. Skicka den till dig till posten. 5,75 på ICA Basic. 4,75 på ICA. Och det är alltså sämst hittills. Nu är det sista grejen. Oliver. Till skillnad från medvurst så är oliver typ det bästa jag vet. Nu hade vi redan de här hemma ICA Basic, så det var därför vi tog en stor burk, men det fanns en liten burk. Den lilla burken kostar 8,50. Det tycker jag är väldigt billigt och bra pris. Och då, de är faktiskt... Du tycker gå, de är goda. Ja, jag höll på att gå händelserna i förväg lite, men jag tycker de är goda faktiskt. Ja, och ICAs 16,90 kostade det. Det är fruktansvärt skyhöga priser för oliver. Nej, okay. Men alltså ICA Basics pris på de oliverna, lätt 10. Ja, de andra får 8. Nej, de får 7. Okej, 7,5. Förpackning. Okej, okay, alltså ICA Basics oliver, svinful förpackning. Åh. Riktigt, riktigt ful. De här ser ju bättre ut. Ja, den här tycker jag är en fin förpackning. Ja. Alltså, inte superfin, men den kan få en 6. Men ICA Basics förpackning får faktiskt typ 1 av dem. Jag tycker ICA Basics får... 3, så 2. Och den andra tyckte jag näst. Vad tyckte du, sa du? En 6. En 6. Jag tycker nog 9. 6,6. Nej, vad fick du? 7,5. Ja, det kan vi säga då. 6,6. Okay. Ja, men då smakar vi dem. Ska vi smaka lite ICA Basic? Vi vet ju hur de smakar. Nej, vi måste smaka ändå. Ja, det måste vi ha. Så man känner. Jag tycker de är helt okej, men de är inte skitgoda, tycker inte jag. Nej, 5 får de. Jag tycker också. Godare, eller? Ah, nej, jag tyckte inte om godare. Jag tycker basically godare. Ja. Men 4 med. Ah, mitt hår! Ah. Då var den här också 5 då. Sammanlagt. Ah, nu skriver du på miljö dock. Ja, men jag tycker 5 är på miljö med. Tror jag. Ah. Du ser det i Spanien, men jag tänker det går väl inte, går det att producera de här i Sverige, det kanske det är. Det är svårt, man kan ju inte odla oliver i Sverige eller, kan man det? Jag vet inte, båda producerar från Spanien, jag vet inte, jag säger 5. Ja, gör det. Fast nej, jag vill faktiskt ändra min smak på ICA nu, för att jag tycker eftersmaken inte var så god. Okej. Okay. Ja, ICA Basic landar på 5,75. 5,5. Ja, då vann ICA Basic med lite. Med väldigt liten marginal. Ja.
Ja, så det var resultatet på det här. Det kommer en till video som kommer vara proffsigare. Alltså just till att nästa video blir proffsigare än den där. Men det var allt för den här videon. Hoppas ni prenumererar och kollar på nästa. Ha det fint. Hejdå.